Välkommen till Bärebergs kyrka, Jungfru Marie bebådelsedag. En dag som bryter fastan. Kollekten idag den delas mellan Svenska kyrkans unga och Svenska kyrkosångsförbundet. Och vi lyssnar till en sång. Och vi sjunger psalmen 481, alla källor springer fram i glädje. Och vi lyssnar till evangelietexten idag på Jungfru Marie bebådelsedag. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nazaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: "Var hälsad, du högt benådade. Herren är med dig." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron och han ska härska över Jakobs hus för evigt. Och hans välde skall aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man."
Men ängeln svarade henne: Helig ande ska komma över dig och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden. Ty, ingenting är omöjligt för Gud. Maria sa: Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Jungfru Marie bebådelsedag. Det är en ljus dag. Vi ställs inför ett mysterium. Gabriels besök hos Maria är en händelse som ofta är avbildad på många altartavlor och kökfönster. Den fromma fantasin har funnit många uttryck när den beskriver denna händelse. Visserligen finns det både biskopar och teologer som hävdar att detta aldrig har hänt, trots att vi bekänner det i vår trosbekännelse. Vi var många som blev förvånade när förre ärkebiskopen Hammar förnekade detta för några år sedan. Det är ju så att skriften måste läsas med trons glasögon.
Och man får gå förbi det man inte kan förstå. Lyfta på hatten och gå vidare, som den gamle biskopen Sven Danell sa, eller den fromme västgöten, det får man lämna. Nu är emellertid inte jungfrufödelsen som är det viktiga, som är föremål för firandet. Det stället här det tar sin början när Maria blir havande. Maria och det som sker med henne är början på det nya förbundet. Det som sker med Maria är också genomgående för hur Gud handlar. Hur Gud väljer ut det anspråkslösa för att utföra sitt verk. Det vi kan utläsa ur texten är att Maria är utvald framför andra. Det är inte av en slump som Gabriel sökt upp henne och hälsade henne med: "Var hälsad, du högt benådade." Hon var utvald, platsen var utvald, tiden var utvald. Maria skiljer sig inte från andra kvinnor. Hennes lovsång klingar på samma sätt som Miriams och Hannas. Hon föder inte mot naturen så som Sara och Elisabet gjorde. Ändå är det något som skiljer henne från de andra. Hon är utvald framför andra. Det är precis så som Elisabet säger när Maria kommer till henne på besök: "Välsignad är du mer än andra kvinnor, och välsignat är det barn du bär inom dig." Varför valde Gud just Maria? Vad är det som skiljer henne från andra kvinnor? Det är något som man har funderat över i alla tider. Det finns mängder med böcker och psalmer och andliga visor som på sitt sätt försöker att förklara det oförklarbara. Anledningen till att Maria är utvald framför andra har med Jesus att göra. Att Jesus blir människa var en förutsättning för försoningen. Inte sände Gud sin son för att döma världen, utan för att den skulle bli frälst genom honom. I den nicenska trosbekännelsen bekänner vi: Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad av samma väsen som Fadern. Visst låter det vackert? De orden innesluter hela vår tros hemlighet. Ängeln Gabriel uttryckte det som att helig ande skulle komma över Maria och att den högstes kraft skulle vila över henne. Därför är barnet heligt och kallas Guds son. Men Marias son är inte bara av gudomlig natur. Han föds in i vår värld, delar alla våra livsvillkor. Han blir hungrig som vi. Han sörjer som vi. Han deltar i festligheter som vi. Han blir baktalad som även vi kan bli. Men han går ett steg längre än vad vi gör. Han tar på sig vår synd, vår skuld, vår missräkning, våra bekymmer, våra sorger.
Ja, han till och med offrar sitt liv för att vi ska få leva. Men hur ska detta gå till? Frågar Maria ängeln Gabriel. Jag vet ju inte av någon man. Maria vet hur ett barn kommer till världen. Men detta, hennes fråga ifrågasätter inte Gabriels påstående. Och Gabriel klandrar inte henne heller, vilket han gjorde med Zacharias i templet 6 månader tidigare när han kom med budskapet om Johannes. Zacharias tvivlade på Guds förmåga att göra hans gamla Elisabet havande, och han förlorade talförmågan ända tills barnet var fött och skulle namnges. Då öppnades hans mun och han tackade och han prisade Gud för allt. Ingenting är omöjligt för Gud, var Gabriels enkla och raka svar. Han är Herre över allt. För honom som skapade världen är detta inget annat än han skapar på nytt igen. Det är när detta går upp för Maria som hon faller till föga. Kan du och vill du använda mig, Gud, så har du mig här. Gud frågar också idag vad det människor finns som han kan använda för sina särskilda ändamål. Vi får då ta Maria som förebild med sitt ödmjuka svar till Gabriel, och tänk om vi kan svara på samma sätt som det heter i sången: Jesus, här är jag. Jag vill leva mitt liv i tjänst för dig. Jesus, här är jag. Sänd mig. Amen. Och vi stämmer in i den kristna tron som vi bekänner. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och vi sjunger psalmen 480. Thank you.
oss så be vår överlåtelsebön. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Och vi ber våran förbön. Temat för den här söndagen är Guds mäktiga verk. Får man vara glad i kyrkan? Får man be i en glad och hoppfull anda? Ja visst, vi har fått friheten i Kristus. Ibland får man bara kasta av sig de bojor som tynger och håller fast. Vi är fria att älska. Vi ber. Helige Ande, öppna oss för de Guds mäktiga verk som vi behöver i våra liv. Hjälp oss bejaka alla gåvor Gud ger oss med samma glädje och stolthet som Maria. Tillit, mod, bejakelse, energi, inspiration. Helige Ande, hjälp oss att vara systrar och bröder till Maria. Lyssnande, modiga, handlande, med blick för vad vår kraft och vår energi behövs. Helige Ande, uppfyll oss så att vi både erfar och förstår att vi är utvalda. Hjälp oss att liksom Maria svara ja och ta emot det Gud vill ge. Helige Ande, överraskande leder du oss till det vi inte anade. Till uppdrag som är större och viktigare än vi trodde. Helige Ande, ge oss hopp och inspiration för en ny värld med hållbara möjligheter och att vi i våra egna hjärtan kan finna den tillit som väckte modet hos Maria. Helige Ande, så ber vi också för de av oss som inte känner sig utvalda och som kanske till och med känner sig bortvalda. Vi ber för de av oss som inte upplevt några mäktiga verk i sitt liv. Låt Guds kärlek och kraft strömma genom oss alla och hjälp oss att göra som Maria, att omsorga det som blivit oss givet, nämligen vår medmänniska. Helige Ande, öppna oss så att Guds nåd och rika välsignelse får komma oss alla till del. Ett Guds mäktiga verk. I Jesu Kristi namn. Amen. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och vi sjunger psalmen 297.
så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jesus lovar ju följa med oss hela vårt liv. Vad som än händer så ska han vara vid vår sida. I glädjen och i sorgen. Låt oss därför gå i Herrens frid.